Ni ska vara hjärtligt välkomna denna gråa, trista, mulna, halvregniga, sketna dag till Kalmar. Men till råga på allt så ska ni inte nöja er med det, utan ni ska sitta och lyssna på mig i 2 timmar nu också. Tack. Min plan idag är att... Det var viktigt förra veckan. Det har jag gått igenom, va? Det här med domen, eventbaserad eller händelsestyrd programmering. Det här är också jätteviktigt, men nu blir det dessutom lite svårt. Det här är en lite tuff föreläsning, inser jag. Jag har rätt mycket att gå igenom idag. Jag kommer gå igenom några koncept kring det här med asynchronous programming. Eller asynchronous programming, lite beroende på hur man vill säga. Och det är lite svårgreppbart. Det blir liksom ytterligare någon form av abstraktionsnivå när man behöver tänka på när man programmerar. Det går hand i hand med det här med event som vi har tittat på. Men vi introducerar lite nya koncept. Och de här nya koncepten, för er som känner till dem, är något som heter promises bland annat. Det här är en teknik med vilken man har i princip valt att skriva de flesta nya API:er som kommer till webbläsaren. Man kan ganska väl tajma in att är det ett API i webbläsaren som använder sig av promises, så vet man att okay, då har det kommit inom de senaste 3 åren. Så där. Använder det inte sig av promises, så alltså är det nog ett lite tidigare API. Ni behöver den här föreläsningen för att kunna ha allting som gäller för första examinationsuppgiften, och vi ska titta på ett centralt begrepp när det kommer till asynkron programmering. Kanske en term som vissa av er känner igen sen tidigare, termen Ajax. Vad det där är för någonting och vad det innebär. Kort kan man bara säga att det där innebär just den här möjligheten för oss att hämta in data till webbläsaren utan att ladda om fönstret. Så att vi kan i bakgrunden läsa upp data till våra webbapplikationer. Och det kan vi ju dra väldigt stor nytta av. Innan vi kommer dit så kommer jag att prata lite om JSON. Som jag är så här halvt förvirrad. Gick Mats igenom JSON i 01-021? Pratade vi om JSON där? Nej. Precis. Vi har pratat om JavaScript-objekt såklart. Men vi har inte pratat om JSON. Nej, men jag ska dra det lite snabbt. Det är jättelätt. Så det kan vi ju vara glada för i alla fall. Vi kommer gå igenom kön och eventloopen en gång till. Jag vill berätta lite kring den. Vi kommer att introducera det här då med asynkron och synkron programmering. HTTP, en viktig bit att ha koll på. Jag kommer bara kort att nämna lite olika statuskoder och sådär. Ni har förmodligen redan jobbat lite med HTTP, va? I webbtekniken och tagit upp det lite. Ni känner till så här 200 betyder att allting gick bra och sådär. Vi ska titta på lite sådana statuskoder. HTTP-biten ska jag säga kommer vi att fördjupa väsentligt när vi kommer upp i serverbaserade kursen sen då 1EV023. Och vi kommer att titta på det här med promises, och hinner jag så kommer vi också att titta på lite storage i slutet, hur vi kan lagra saker i webbläsaren. Om någon vill får de gärna skriva någonting i chatten på 1EV022 där, bara så att jag ser att jag är... jag är inte uppkopplad. Jäkla skit, jag har problem med nätverket idag. Så det gör att jag har lite svårt att se vad ni skriver, men jag ska fixa det jättefort. Så hoppas vi det löser sig. JSON då, om vi börjar den änden. Det här var ju det lätta. JSON är ett dataöverföringsformat, eller ett format att spara data på. Så det är ju så, ni kommer att skriva webbapplikationer, andra kommer att skriva andra typer av applikationer. Sen kommer ju alla de här applikationerna att börja leva i ett ekosystem, och för vår del som jobbar med de här utbildningarna så är ofta det där ekosystemet ganska stort. Vi kan nästan se internet som det ekosystemet, att på något sätt så publicerar vi de här applikationerna. Och de vill kunna kommunicera över internet med varandra. Ni vet från det vardagliga livet att när ni ska kommunicera världsbrett så att säga med varandra, ja, då föredrar nog de flesta av er i alla fall engelska. Det är säkert någon här som pratar... är det inte det? Någon som pratar japansk? Nej.
Nu blev jag så här. Det bara känns som jag har pratat med någon här som hade läst lite, om det var japanska eller... Nej, okej, nej. Hur som helst, ni pratar antagligen engelska med andra som ni träffar på. På samma sätt när det kommer till att applikationer ska utbyta information så behöver vi ett standardiserat sätt att utbyta den här informationen. Annars kommer liksom inte applikationerna att förstå varandra på något vettigt sätt. Det här är ett problem som man har försökt lösa genom alla tider egentligen kring i datavetenskapen så att säga. Många av er känner säkert till XML. XML var ett sånt här språk och är ett sånt här språk med vilket man försöker beskriva data och hierarkier och kunna liksom flytta över på ett standardiserat sätt mellan olika enheter eller olika system. Problemet kanske lite med XML är att man kan göra så himla mycket XML med en ganska stor overhead, vilket gör att hålla på och parsa XML. XML ser, om vi vet hur det ser ut, så ser det ut ungefär som HTML kan man säga. Det är taggar. HTML i princip bygger på SQL som också XML bygger på, så det är samma typ av språkstam. Problemet med XML är att man kan beskriva saker och ting på så många olika sätt och man kan göra det väldigt, väldigt generellt och sådär, det är jättebra, men det är lite tungrot. Rent allmänt. Det är lite jobbigt att jobba med. Douglas Crockford, som vi tidigare har pratat om i kursen, som har tillfört mycket till JavaScript-communityt. Han ville själv inte säga att han är uppfann det här, utan det var snarare som så att han hittade det här. Så att säga, det här är någonting som redan har funnits väldigt länge och han upptäckte bara att man kunde använda det här på det här sättet. Vad är det här då? Jo, men det är ett format, ett dataöverföringsformat mellan system. Men istället för att försöka lösa allt liksom, och inkorporera alla möjliga typer som finns i alla olika språk, så kan man säga att JSON har vänt på det här lite. Titta istället på vad finns i alla språk. Jo, men de flesta språk eller alla har någon form av möjlighet att hantera nummer, siffror, liksom tal helt enkelt. Strängar, sant eller falskt. Vad har vi mer? Arrayer, någon samling på något sätt och andra objekt. Här är liksom sådant som är gemensamt för väldigt många olika språk. Sen vet ju ni som nu läser Java att i Java, ja, där nöjer man sig inte med att bara tala om att man har nummer, utan där delar man in nummerna i många olika typer. Liksom är det heltal, är det flyttal, är det vissa större heltal eller mindre heltal, och det finns liksom en uppsjö av liksom subkategorier utav tal. Men i JavaScript vet ni, där är det ju nummer som gäller, det är ett och samma. Och då visar det sig att det blir ganska lämpligt att säga att ja, men bara vi hanterar nummer på ett eller annat sätt så löser det här sig. JavaScript lämpade sig att lösa det här problemet och därför så byggdes det i princip upp en standard som kallas JSON kring det här. Den finns i en standard som heter RFC 4627. Så det är bara att googla upp den och titta och läsa så står det exakt hur det här ska gå till då. Men det är inte speciellt svårt. När man skickar med data mellan olika applikationer så talar man ju om en så kallad MIME-typ. Man talar om vad är det här för typ av data vi skickar. Det man använder när det är JSON är application/JSON. Ni har säkert sett att man skriver text HTML i vissa fall, text CSS och så här. Men när det är JSON man jobbar med så är det application/JSON. Om man använder en filändelse på en fil, om man sparar ner det på fil, så är det .json. Ni kan läsa mer på json.org. Vi ska gå in och titta på hur det här ser ut, för det är väldigt, väldigt enkelt och ni kommer känna igen det här. Vad vi har överst här är, och nu är det återigen någon form av tv-seriereferenser som ni får fundera på, men det är lite blandat. I det översta fallet här så har vi helt enkelt ett objekt. Det där ser väl i princip exakt ut som ett JavaScript-objekt ni känner till, va? Vad är den lilla skillnaden skulle ni vilja säga om det är någon skillnad? En gång till. Sträng kring. Just det. Vi har såna här dubbla fnuttecken, dubbla enkel citattecken kring egenskapsnamnen, va? Alltså det står att det står name. Det står type och det står alive. Det behöver ni inte skriva i JavaScript. Men tänk nu att det här är ju ett format som man ska skicka mellan olika system. Då kan det ju mycket väl finnas något system där till exempel alive är ett reserverat ord. Så därför har man valt att implementera det på det här sättet. Att man har en sträng som nyckel eller egenskapsnamn i det här fallet. I övrigt så är det precis som vanligt.
ni bygger upp era objekt på det där sättet. Ni kan, och det här är ganska vanligt att man ser, att man väljer att presentera en samling av någonting. Vi ser att det börjar med en array, och i arrayen så finns det tre stycken objekt, och de här tre objekten, ja, det är ett namn, en typ och sen en boolean i det fallet. Inga konstigheter, va? Det är vanligt JavaScript-objekt med enda skillnaden att ni anger egenskapsnamnen med dubbelfnuttar. Vad man dock kan tänka på är att den här hanterar då till exempel strängar, nummer, booleans, den kan gå och skriva null, den klarar andra objekt och den klarar arrayer. Ni kan inte lägga in en metod här, alltså lägga en funktion i den här. För då är det ju helt plötsligt kod som ska exekveras. Och jag menar, kod som exekveras i JavaScript kommer ju inte att fungera att exekvera i C till exempel, eller Python eller något annat språk. Så att funktioner kan inte lägga in, utan det här är ett rent dataöverföringsformat. Tittar vi på nedre fallet här, så det här är ju ett typexempel på att när ni skulle vilja använda det här. Ni ska skriva en tjänst som listar de 20 populäraste filmtitlarna eller något sånt här, eller filmerna som genom tiderna. Ja, då kommer ni nog ganska snabbt fram till att Rotten Tomatoes eller IMDb har någon form av API, och där kan ni skicka ett anrop och så får ni ett svar tillbaka med data. Och då är det troligtvis i JSON-formatet ni får tillbaka den här datan. Eller förhoppningsvis, ska jag säga i alla fall. Och troligtvis så får ni en array tillbaka där varje film i arrayen har lite så här information påfyllt. Då blir ni ju jätteglada. För helt plötsligt, ni har bara kontaktat en server som hanterar. Ni bryr inte om, ni vet inte vad det är för system. Det kan vara Python, Java, jag har ingen aning, men ni bryr er inte, utan det enda ni är intresserade av det är att veta att det finns ett API där borta, så skickar jag ett anrop dit så får jag ett svar i JSON tillbaka, och är det JSON så kan ni börja jobba med det här på väldigt, väldigt enkelt sätt direkt i JavaScript och börja hantera det. Precis som om ni hade läst det där från en fil eller läst det från någon annanstans, det blir liksom ingen större skillnad. Så väldigt, väldigt lätt jobbat. Ja, men vi måste titta på vad jag har för verktyg att jobba med det här då. Då finns det två stycken funktioner som ni når genom att skriva JSON med stora bokstäver. JSON med stora bokstäver är ett inbyggt objekt i webbläsaren. Det behöver inte finnas inbyggt i andra system. Det är möjligt att om ni sitter i Node så kanske ni inte har tillgång till JSON på det sättet. Jag minns faktiskt inte nu på rak arm. Men det finns inbyggt i webbläsaren, ligger på Windows-objektet. Så ni skriver JSON.parse. Tar ni den här datan som ni fick från Rotten Tomatoes, skickar in i parse-funktionen, så det som hamnar ut som parse returnerar, det blir den här strukturen som fanns i dataöverföringsformatet då, alltså den här arrayen med de här filmerna i form av objekt. Så i det fallet skulle vi köra JSON parse på det nedre exemplet här, så returnerar JSON parse en array som innehåller de här tre objekten, och så kan ni börja jobba med dem precis som vanligt i JavaScript. Så väldigt, väldigt enkelt att liksom gå åt det hållet. Och det är lika enkelt att gå åt andra hållet. Om ni vill producera JSON så finns det ju två sätt vi skulle kunna göra det på. Vi skulle ju givetvis, eftersom det här är ren text, så skulle vi ju kunna liksom ta det här, injicera sådana här dubbelfnuttar i någon sträng och hålla på och bygga upp det där. Jag har sett sådana lösningar på vissa labbuppgifter, men det är fruktansvärt onödigt, för det finns ingen anledning att ni bygger upp JSON-strängen för hand. Utan vad ni gör, det är att, som i exemplet här nere, ni skapar ett vanligt JavaScript-objekt. Det har ni ju antagligen redan, eftersom ni kodar JavaScript så har ni antagligen ett JavaScript-objekt redan färdigt. Men här skapar vi ett objekt. Vi ger den tre egenskaper, name, age och city, precis som vanligt, så som vi gör JavaScript utan dubbelfnuttar. Vi loggar det där objektet och kommer vi att se som första här att vi har ett objekt. Name Ellen, age 25, city Kalmar. Ja, fine. Sen kör vi stringify, alltså inte parse i det här fallet, utan vi talar om på JSON-objektet att vi vill strängifiera den här JavaScript-objektet som vi har. Kasta in objektet till det, och utifrån den där så kommer det en sträng. Och det ser ni när jag skriver ut den där. Det är bara en ren sträng i JSON-format. Den där lämpar sig nu och skickar över till någon annan om man vill att någon annan ska, eller spara ner den till exempel om ni behöver spara data någonstans. Perfekt format att spara ner den här datan i. Sen
bara för att visa så läser jag upp det här igen. Jag skickar in objektet till parse. Då gör den tvärtom. Då tar den här strängen, parsar den och ut får vi tillbaka det här objektet då. Visst, nu kan det ju vara som så att det går fel här på vägen. Det kan ju mycket väl vara som så att ni har en funktion eller ni har någonting som gör att antingen stringify eller parse, oftast är det väl parse, inte fungerar. Helt enkelt att den data ni har fått, den är inte i korrekt, den följer inte standarden helt enkelt. Då kommer ju den här parse och kastat undantag. Så det kan ju vara en vettig funktion att ha en try-catch kring då och bara lyssna att fall någonting går fel. Speciellt om den här datan kommer från något ställe där ni inte har kontroll på den. Det är en liten annan sak om ni har gjort stringify på ett objekt och sparat ner det i den lokala databasen i webbläsaren. Användaren har gått därifrån en vecka senare, kommer användaren tillbaka och så väljer ni att läsa upp den här datan. Då vet ni ju i alla fall att det är ni som har sparat den, så förhoppningsvis är det ingenting som går fel. Men man vet aldrig, det kan ju hända. Så att det kan vara en vettig grej att köra en try-catch kring det där. Det är fint i ett skolexempelvärld, eller hur? Så tänker vi oss nu att ni gjorde lite fel samtidigt som det var fel på IMDBs API. Ni glömde ange limit så här att ni skulle bara ha de topp 10. Så ni hämtade ut alla filmer som fanns på IMDB. Nu tror jag inte det skulle gå, för att antagligen så kommer IMDB och säger att ni får max hämta ut 1000 eller något sånt där. Men vi bara ponerar nu att ni får ut en fil här som är 40 meg med filmer i JSON-format. Och sen kör ni JSON parse på den här 40 megs-filen. Någon idé om vad som händer där eller varför det är dåligt? Får ni knyta an till förra veckans föreläsning? Precis. Under tiden den försöker omvandla det här till ett JavaScript-objekt, vilket jag vet inte, 40 meg, det kanske går jättefort, men vi ponerar att det där tar tid i alla fall 5 minuter, då kommer vi att blockera kön i webbläsaren i 5 minuter. Ingen annan kod kommer att köras, användargränssnittet som användaren just nu på den sajten användaren sitter bara blockeras. Och så bara parsa den här. Man ska alltså passa sig lite när man använder stringify och parse och försöka att inte göra det på allt för stora datastrukturer. De här är synkrona metoder. Det vill säga, det här är en metod som anropar ni den så kommer den att köra ända tills den returnerar. Det är alltså precis som alerten som jag berättade om förra gången som jag inte alls tycker om, va? Men den returnerar ju först när användaren klickar på OK. Och det gör ju att det tar en väldigt lång tid eftersom användaren kan vara långsam. Men en sån här parse och stringify-metoder kan också vara långsamma. Vi vet inte, det beror helt enkelt på mängden data som vi skickar in då. Så man får vara lite försiktig med dem där. Men jag ska visa på hur ni troligtvis kommer att använda det här strax. Då är vi tillbaks på kön. Och jag vill bara återigen trycka lite på det som jag pratade om förra veckan. Och nu tänker jag med Mats att jag ska stå lite vid datorn ett tag. Ni kommer ihåg kön, va? Jag sa att det program som just nu exekveras, det är det som också ligger i kön. Vi kan väl titta nu då. Det som just nu exekveras är den här, va? Koden som vi ser framför oss. Vi ser att den koden, den består av en funktion hello, det består av en funktion run. JavaScript-parsen kommer ju börja på den här raden och så kommer den i princip här bara konstatera, jaha, det finns en funktion hello. Då noterar vi det, sen går den vidare och sen tittar den på den raden så konstaterar den, jaha, det finns en funktion run. Bra, då konstaterar jag det. Och sen kommer den att exekvera den sista raden här där det står exekvera run. Observera att den här koden ligger nu här och kör, va? Den håller på och kör. Då ser den, aha, då går vi in i run. Då så kör vi den första raden kod i run. Aha, här finns det en sån här rolig set timeout. Set timeout 0. Då talar vi om för webbläsaren nu. Webbläsaren kör funktionen hello om 0 millisekunder. Samtidigt nu som den här koden börjar fortsätta och logga här då nästa rad. Samtidigt, för här har vi faktiskt flera trådar nu.
utan att vi behöver bry oss om det. Men i webbläsaren nu så börjar det hända grejer parallellt utan att vi behöver sätta upp någonting för det där. Så parallellt som den röda pilarna fortsätter att köra så kommer webbläsaren att konstatera, aha, här har vi en funktion hello. Jag stoppar i den i kön för det har redan gått 0 millisekunder och så lägger webbläsaren den sådär. Koden fortsätter att exekvera här under tiden. Den skriver ut I run very fast. Sen returnerar run, eller hur? Den returnerar undefined. Den returnerar ingenting, då returnerar den undefined ut härifrån. Och då har också exekveringen av det här röda programmet avslutats. Och det gör också att det plockas bort ifrån kön här. Undra om. Ska bara se. Nej. Det hade ju varit så nice om jag kunde ta tag i den där boxen. Men kan jag nog inte. Eller? Nej, jag tar tag i den. Ah, ja. Ja, det som händer då är att givetvis den där gröna trillar ner och så är det dess tur att exekvera. Och webb, nu kommer kön och gå in och titta. Aha, console log, when do I say hello? Och så skriver den ut, when do I say hello? Så i det här fallet, om det här skulle komma på en munta så skulle vi fråga, vad skrivs ut i loggen? Och då är det korrekta svaret, I run very fast, when do I say hello? Och det där spelar ingen roll hur fort den där timeouten än triggar så kan den inte, även om den skulle stå, skulle ni försöka skriva minus 10 millisekunder där istället. Det går inte, för den läggs i kön så fort den kan, men eftersom kön var upptagen så är det inget annat som kan köra emellan. Det är, bara att förstå det där konceptet så kommer ni att ha det så mycket lättare sen. Det är inte, egentligen är det ett väldigt, väldigt, även så där, väldigt, väldigt enkel samtidighetsmodell. Att förstå. Det är faktiskt enklare tycker jag än att förstå trådar som man har i Java. Där flera saker kan köra samtidigt. Och då riskerar man också, eftersom de här körs helt parallellt med varandra, så riskerar de att göra saker mot gemensamma källor som ställer till det. Men vi får inte det problemet i JavaScript. För ska vi försöka, tänk er att vi någon av de här boxarna som nu ligger på kön här. Om vi har tre sådana här boxar så kommer den där nere och den där uppe kommer att göra förändringar i domen. Alltså göra någon förändring, ändra färg på någon CSS eller något sånt där. Ja, alltså vi får aldrig något problem att de krockar på något sätt. För att först kommer den första att göra alla sina förändringar och sen kommer den att lämna. Sen kommer nästa kub in och gör lite grejer och till sist kommer den tredje kuben in och gör sina förändringar. Och då gör den ju förändringarna på de förändringarna som den första kuben redan hade gjort där, eller den första koden redan hade gjort. Så vi får aldrig problem att de försöker dra i samma element samtidigt eller något sånt här. Det kan inte inträffa. Det är bara ett element som har tillgång till, eller ett stycke kod som har tillgång till koden samtidigt. Så det liksom kan aldrig inträffa två funktioner till exempel in och ändra på domen samtidigt. Jätteviktigt att ha med sig. Hänger ni med på det? För att belysa det här ytterligare så finns det en inspelning som jag länkar till på kursens webbplats. Det här är en av de bästa presentationerna jag kommer att länka till under er utbildning. Eller i alla fall som jag hittat hittills. Den är helt fantastiskt jättebra. Den är helt fantastiskt jättebra i det att den förklarar det här på ett fantastiskt enkelt och pedagogiskt sätt. Philip heter han det? Jag minns inte vad det står. Nej, jag minns inte vad han heter. Jag chansar på Philip. Han har byggt ett verktyg. Han jobbar som utvecklare. Så han har byggt ett verktyg för att illustrera hur det här ser ut. Så man kan se allting i realtid. Jag ska visa det strax. Han går också igenom här i en presentation hur verktyget fungerar och förklara ungefär det som jag har förklarat en gång också. Så att titta på den. Jag rekommenderar det verkligen. För jag har inte riktigt sagt hela sanningen. Det finns, den är lite mer komplicerad än så här. Men jag ska se om vi kan få till det här ändå. Jag ska försöka dema det här verktyget lite kort. Bara för jag tycker det är ganska häftigt. Här har jag den här koden som jag precis hade, va?
bryr ju inte om att jag har skrivit med semikolon och sådär. Det är bara för att den kodstandarden är lite annorlunda här, men det spelar ingen roll. Jag har två funktioner, hello, run, run. Och ska vi se om jag kan stora upp det här lite. Så syns det ännu bättre. Va? Nu så kan jag köra det här. Och jag tror att jag kan pausa det direkt. Sådär. Då ser vi hela tiden vad det är som händer. Vi har callstacken här. Callstacken är det här som exekverar koden just nu. Den koden som ligger där, det är den som körs just nu. Och då ser vi att just nu så är vi i funktionen run. Och det är set timeout-raden här som exekveras just nu. Resume, pause. Så. Vad var det som hände? Jo, precis det här jag sa. Va? Nu talade koden om här, set timeout 0. Då talade den om, eller för i det här fallet står det inte 0, det står 2000 där, bara för att belysa det här lite. Då talar vi om till webbläsaren här. Den här funktionen, hello, kör den om 2000 millisekunder. Webbläsaren sätter igång en timer på det där, vi behöver inte bry oss om det. Vår kod fortsätter att köra. Konsolen där skriver ut iRun. Samtidigt som WebAPI konstaterar, nu har det redan gått 2 sekunder. Jag pausade, men den verkade ju gå ändå. Och la den i callback-kön där nere. Så att den här är näst på tur att köras. Resume. Pause. Kommer nästa sådär. Resume. Och så småningom så är det tomt i callbacken. Då läggs den här funktionsanropet som fanns i kön upp och så exekveras det i callstacken. Jag bara funderar på varför har jag inte den? Jag tänkte jag skulle visa en grej. Är det help kanske? Nej, det är bara den. Ja. Click me edit. Jag hade för mig att ja, det var lite cool. Jag hade för mig att man kunde se där. Jag sa ju det också att det är ju, när man låser kön så är det inte bara annan kod som inte kan exekvera utan det är ju hela webbläsarens interface som låses. Och det är ju för att det här man ritar om det här med 60 fps eller någonting, alltså skärmen ritas om eller sidan renderas om med 60 fps hela tiden. Och det kan vi simulera genom att det finns en speciell sån här render queue också som sticker emellan ibland. Och då ska vi se här om jag kör den här nu. Jag vet inte om det här var den bästa koden att köra för det. Nu ser ni när den lyser rött så är den blockerad för det händer saker i kön och den kommer liksom, så länge det finns saker i kön så kan inte render queue gå in och köra och uppdatera sidan. Och extra tydligt blir ju givetvis detta om jag gör en sån där alert, spara den och så kör vi om. Ja. Så länge den här alerten ligger där, nu visas den inte ens så nu kan jag nog inte stänga ner den. Men så länge den ligger där så kan inte sidan laddas om överhuvudtaget. Undra om. Den ställer ju till det lite för oss, så jag ska inte visa mer på den. Det här är bara det exemplet jag hade. Jag har pratat om det här, varför vi ska undvika de här blockerande anropen. Blockerande kod brukar man också kalla synkron kod. Alltså kod som körs i en sekvens, den är synkron, den körs liksom efter varandra, efter vartannat. När den inte är synkron, då säger man att det är en asynkron kod. Och det är den typen av kod vi kommer att försöka ge oss på att skriva nu då. Asynchronous code på engelska eller asynkron kod. Då tittar vi på skillnaderna. Här, jag vet inte vad de här blocken ska föreställa egentligen, men vi tänker oss att det lila blocket i det här fallet är användaren skriver någonting, ska skriva in något, fylla i sitt namn kan vi säga. Sådär. Det gula blocket är att vi ska hämta en kattbild från någon lämplig sajt. Och det blå blocket det är att vi ska behandla den här kattbilden på något sätt, lägga ett filter på den. Så. Då kan vi konstatera kanske att okej, som den här applikationen är nu så
så länge, alltså kattbilden kan hämtas oavsett om användaren har skrivit sitt namn eller inte. Vi behöver liksom inte vänta på användaren på något sätt. Men är det synkron kod så spelar det, alltså skriver vi allting synkront i ett flöde så kommer vi att behöva göra ett val. Aha, vi behöver vänta på att användaren först skriver in sitt namn. Och först när användaren har gjort det, då kan vi gå vidare till nästa steg som var att hämta kattbilden. Och först när den har kommit så kan vi gå till nästa steg och lägga på ett filter på den där. Och givetvis är det som så att vi kan inte lägga på något filter innan kattbilden har kommit. Det blir ganska självklart då. Den synkrona modellen för det här, den kommer ju alltid att se ut som det översta. Alltså vänta på användaren, hämta kattbilden, lägg på ett filter. Men eftersom användarens interaktion och det här med kattbilden, det kan ske samtidigt, så skulle vi ju vilja att det ser ut som i exemplet där nere. Alltså att användaren skriver samtidigt som bilden hämtas och sen läggs filtret på. Vi krymper ju tiden liksom för den här applikationen ganska väsentligt. Men då säger ni, ja men vi har ju inte trådar, vi kan inte göra flera saker samtidigt. Och det där med att vi inte har trådar, det är ju en sanning med modifikation. Nej, ni som JavaScript-utvecklare, ni har än så länge inte tillgång till att kunna starta flera trådar. Utan ni jobbar i en tråd med ett huvudprogram. Men webbläsaren däremot, den kan starta nya trådar. Och typexempel där den kan starta nya trådar, det är för att hämta saker från nätverket. Jag talar om, be webbläsaren hämta någonting, sen sköter den det och talar om för er när ni är färdiga. Ni kan be användaren sitta och mata in saker så kommer användaren att sköta det utan att ni behöver sitta och vänta på användaren. Webbläsaren talar om för er när användaren är färdig, för då kommer användaren att trycka på en knapp troligtvis och skicka in det här till er på något sätt. Så vi kan få saker att hända parallellt och det är det vi ska kika lite på. Så vad blir resultatet av det här? Jo, om vi nu, alltså tänker den här modellen, nej, den översta modellen här, synchronous. I värsta fall så är ju det kön vi ser längst upp. Alltså den här kön ni inte ska blockera. Den är liksom upptagen hela tiden. Den är låst när användaren sitter och matar in sitt namn. Jättedumt, men så är det. Om ni använder en prompt till exempel som ni inte ska göra, men den funkar som alert. Visar en inputfält för användaren och så får användaren skriva sitt namn. Då låser ni hela kön. Sen talar ni om för webbläsaren, ja nu har jag fått mitt namn, hämta en bild. Det kunde man för också göra synkront. Vi kunde tala om för webbläsaren att hämta det här och så väntar jag så länge. Men då låser ni också kön och står ni i kön och väntar på att webbläsaren ska leverera resultatet. Och sen gör ni det här filterfunktionerna som kanske också tar lite tid då. Som vi vill få det att se ut när vi skriver koden asynkront istället så är det översta här. Det är fortfarande kön. Alltså det ni ser, de här små blupparna här. Det här är nog mer realistiskt hur det brukar se ut när man kodar. Alltså att kön är för det mesta ledig. Men ibland så kommer vissa små delar av era skript in och kör. Och gör det väldigt effektivt, så effektivt man kan. Och vad är det som händer här då? Jo, i princip så behöver ni lite kod här. Som talar om och visar ett inputfält för användaren och lägger ut någon klickknapp och sådär. Där användaren ska skriva sitt namn. Det går jättefort att exekvera den och så läggs den ut på webbsidan. Behöver ni inte vänta på användaren. Och där vet ni redan hur ni gör, eller hur? Ni kopplar ett sånt här klickevent till en knapp. Så att när användaren klickar på skicka, då kan ni ta över kommandot igen och så börja göra saker. Alltså det vi pratade om förra veckan. Så då gör vi det. Direkt när vi har lagt ut det där till användaren, ja men vi behöver inte vila. Vi kan gå till nästa grej som behöver göras. Och i det här fallet, hämta den här kattbilden. Då bara talar vi om för webbläsaren, hämta bilden som finns på den här URL:en. Och sen är ni färdiga. Sen väntar ni. Och vad sitter ni och väntar på? Jo, ni väntar på att antingen användaren klickar på knappen, va? Eller att webbläsaren knackar på er axel och säger, ja nu är jag färdig, här i kattbilden. Sådär. Så koden exekverar. Så småningom, ja nu vet jag inte om det här var det bästa exemplet då. Men så småningom, vi säger att det första som händer, och det är det troligtvis. Det kommer gå mycket snabbare att hämta en kattbild än vad det gör för användaren att skriva sitt namn. Ni får tillbaka kattbilden. Webbläsaren väcker er och säger, här är kattbilden, gör vad ni vill med den. Då kanske ni sätter igång den blåa koden här som lägger på något filter och börjar behandla det. Och så talar om för webbläsaren, lägg på de här filtren, fixa de här grejerna. Sen dröjer det evigheter här, tiden går jättelänge. Och sen någon gång långt i framtiden, 10 sekunder senare, så skriver användaren in sitt namn och har klickat på skicka.
får ni ett meddelande. Aha, det här var namnet, och så lägger ni ut och gör någonting med det här namnet som kanske tar lite tid också. Det betyder att vi ockuperar inte kön alls mycket i det här fallet, utan väldigt, väldigt lite. Och det är den typen av kod vi ska försöka skicka, skriva. Vi ska strax titta på det. Först behöver vi bara, för nu ska vi börja göra nätverksanrop, för det är ganska naturligt att det här med nätverksanrop kommer in i bilden när man börjar prata om asynkron programmering. Det är egentligen därifrån allting tog fart egentligen. HTTP har ni arbetat med, Hypertext Transfer Protocols. Ni känner till att vi har ett antal metoder på HTTP-objektet. Eller i HTTP-standard, ett antal metoder vi kan arbeta med. Get och post har ni använt, va? Känner ni igen? Alltså om ni har skrivit någon form av formulär på en hemsida någon gång, så är det oftast get och post som man använder. Och det är för att formulärkontroller, formulärkontrollen eller formulärelementet i HTML har bara stöd för get och post. Så det är bara de två man oftast stöter på när man skriver i en HTML. Men när vi kan börja jobba med HTTP-protokollet på lite djupare nivå, så kommer vi inse att det finns mängder med sådana här metoder. Det finns en put, det finns en delete, och så finns det ett gäng andra metoder också. Men det vi börjar med att titta på här nu är put och delete också. Och put i det fallet kan man använda om man vill till exempel uppdatera en enhet, eller göra en uppdatering. Den kanske kunde heta ett update istället. Det här kan man diskutera i långa mailkonversationer med standard, de som gjorde standarden. Det finns mycket att läsa kring varför saker och ting heter som de gör, men vi kan väl se det som en update i det här fallet. Delete, ja, den är ju vad det låter som. Om ni vill ta bort någonting så kan man skicka en delete då. Tänk er klassiskt så här formulär, ni skriver en post, då postar ni den först, lägger till den. Sen kanske ni vill gå in och editera, då kanske ni gör någon put på den här så småningom, och sen till sist vill ni ta bort er post, och postar man en delete till servern för att tala om att ta bort den här resursen helt och hållet. Vi har ett antal statuskoder, det känner ni också till. När ni får en request till exempel, eller ska skicka, ta emot en respons från servern, så kan ni få de här statuskoderna. 200, ja, det är ju det vi hoppas på oftast. Det betyder okej, okay, allting har gått bra. Det här är ju rätt så praktiskt att ha den här typen av numeriska koder, för då kan ni testa när ni får en statuskod från servern, så kan ni testa. If status equals 200, ja, men då vet ni, allt har gått bra. Ni behöver inte bry er om vad det står mer, för ni vet att fickan 200 betyder det att allting var okej. Okay. Får ni en 301 så tyder det på att någonting har flyttats permanent. Det finns ett antal i 300-spannet, ett antal sådana här redirected, om det är temporära redirects eller om något är cachat och sådana här saker. 400-spannet är bra att känna till. När en server kastar ur sig någonting från 400-serien, då försöker servern tala om för er att ni har gjort något fel. Alltså på klienten. När er klientapplikation har betett det på ett felaktigt sätt. Det vanligaste 404 är väl not found, va? Den har ni råkat ut för i många sammanhang när ni har surfat som vanliga, vad ska vi kalla er, civila personer på webben, så har ni dykt på 404. Och det är ju lite taskigt av servern att skylla på er då, att det är ni som har gjort fel, men det är faktiskt det den gör. I princip säger servern, nej, du har skrivit en felaktig URL. Du försöker nå en resurs som inte finns. Du har skrivit fel. Sen kan det ju mycket väl vara som så att servern i sig inte lyckas hitta den där filen, så var egentligen servers fel att den inte lyckades hitta den. Men den skyller på er. Det finns lite annat här som har med inloggning och sånt där att göra också. 500 däremot, då tar servern på sig allt ansvar. Om ni får 500 tillbaka, då säger servern bara okej, okay, det är något som har gått fel hos mig. Jag är ledsen. Det kan vara att databasen har gått ner eller något sånt här. Då får man en 500. Så det jag vill att ni ska veta är att 500-spannet, serverns fel. 400-spannet, klientens fel generellt sett. Eller i alla fall orsakat av klientet. 300-spannet, typ av redirect, så den typen av, inte helt fel, utan det är oftast hyfsat okej. Okay. Och så 200-spannet som är okej. Okay. 100-spannet finns också för information och sådär, men det behöver vi inte gå in på nu. Vi kommer gå igenom det här mycket, mycket djupare när vi kommer i nästa kursen. Varför går jag igenom det här? Jo, för nu ska vi börja göra nätverksanrop. Och nu ska vi inte göra nätverksanrop
från webbläsaren genom att fylla i ett formulär, och så skickar vi formuläret och så tar webbläsaren hand om allt, utan vi ska hantera det här själva med funktionsanrop och API-anrop som vi har i webbläsaren. Vi tittar på vad vi kommer skicka. Vi kommer skicka en request till servern och vi kommer få en response tillbaka från servern. Det är ju det där klassiska request-response-förfarandet. Här har jag bara gjort litet utdrag för att det kan vara bra att veta hur en header ser ut, alltså den informationen som skickas till servern. Då står det i det här fallet get och så står det någon URL och så står det att vi ska använda oss av HTTP version 1.1 i detta fall. Det är bra att man snackar samma språk så att säga. Vi talar om att hosten som vi försöker nå i det här fallet är lnuserver.se och vi har till och med specificerat en sån här user agent, alltså talat om för servern vem vi är i princip, och då står det latest awesome browser i det här fallet. Vi kommer att börja göra lite API-anrop mot externa tjänster och sådär. En good practice här kan vara att man som user agent faktiskt skriver sin e-postadress. Varför det då? Jo, det skulle kunna vara som så att er applikation löper amok helt och hållet och börjar liksom bara spamma den här servern som står uppe. Är det som så att det bara är från en IP-adress, ja, då kommer antagligen den där servern automatiskt att spärra all trafik. Men det kan ju vara att ni har en applikation som är ganska stor som det har blivit något fel på, så börjar den bombardera någon stackars server någonstans med jättemånga requests. Då är det ganska trevligt om deras serveradministratör kan gå in i loggarna och så se att här finns en kontaktadress, jag kontaktar den här personen, så får vi se hur vi löser det här problemet. För det är ju varken i ert intresse eller deras att sänka den där tjänsten. Vi får en respons tillbaka från servern. Den talar om, japp, jag kör också HTTP 1.1 här, 200 OK, allt är fine. Du kommer just nu att få 65 432 byte med data. Typen på datan som kommer, i många fall kommer det stå application/json där, men det gör det inte nu, utan nu står det text HTML. Det här är alltså ett HTML-dokument. Och det här är ju för att när ni tar emot det här behöver ni kunna veta, aha, vad är det jag har fått egentligen? Är det XML eller är det JSON eller är det HTML? För ni kanske behöver hantera det där på olika sätt. Det här är ju sånt här som webbläsaren normalt sett sköter för er. Alltså den tittar ju på de här bitarna och så löser den det här. Men i vissa fall kommer ni att behöva tänka på det där med. Sen, resten efter här, efter den här headern, ja då kommer i det här fallet ett HTML-dokument som vi har efterfrågat då. Och givetvis är det som så att den här biten, den plockar ju webbläsaren bort. Den visar ju inte webbläsaren för användaren. Men ni vet också att ni kan gå in i utvecklingsverktygen så kan ni leta upp de här headersarna, för de finns ju angivna där då. En post skiljer sig inte mycket mer åt. Ni såg, i det här fallet har jag faktiskt skickat lite parametrar, va? Jag skickar in här user Ellen message hello. Så jag skickar data till servern. Det är mycket möjligt att den vill göra någonting med den där datan. Det här är typförfarande när man gör sökningar till exempel. Då skickar ju Google sökningarna med en get-förfrågan. Ofta så kommer ni nog inte att göra det. Ni kommer nog skicka med post de flesta gångerna. Det finns en begränsning, nu minns jag inte om det är 1024 eller 2048 tecken eller något sånt där på hur lång en URL kan vara. Så ni kan ju liksom inte författa en bok i en sån där URL och skicka in till en server. Vi hade faktiskt ett tentasystem en gång i tiden som var utformat på det sättet. Det gick jättebra när studenterna valde de svarsalternativen som hade korta svar. Och som också var rätt i många fall. Men när en olycklig student tog och på några frågor råkade svara de långa svaren, så skickades de på det här sättet. När studenten skickade in sin tenta så kraschade hela systemet. Eller rättare sagt, inte hela systemet, men det kraschade för den här studenten. För att datan kom inte fram helt enkelt. Så att den studenten fick inget resultat på den där tentan. Det var ett jättedåligt konstruerat system. Vi valde, jag och Mats, vi valde att inte använda det, vill jag också bara säga. Så att det var inte vi som råkade ut för det här, det var andra på universitetet. Ja, men vi skickar inte mycket data i GET, utan det är för mindre. Och ofta när ni vill kunna göra den här data, alltså göra den här URL:en permanent, kunna distribuera den till någon annan. Ni vet, typexempel nu Black Friday. Ni har hittat den, jag har köpt en luftmadrass här nu och då vill jag skicka till min fru och klara att det är okej att köpa den här luftmadrassen. Så då kopierar jag helt enkelt URL:en, va?
till produkten och så skickar den och så fine, så kan hon se samma produkt. I de fallen är det väldigt trevligt att kunna kommunicera med hjälp av URL:erna. Men jag kan inte skicka betalningsinformationen liksom i URL:en där sen när jag väl köper den där luftmadressen, utan då skickas ju det på ett annat sätt. Och det andra sättet är framförallt via post, att man postar data. Det som skiljer är att då ser ni att det står post här. Det står en adress på servern, det är fortfarande HTTP1, det är samma lnuserver.se. Men jag lägger på en content-längd här och talar om, okej, men jag kommer skicka 24 bytes till dig nu server. Och sen skickas den här datan gömd i, inbakad i headern. Det här betyder att den syns inte i URL:en för användaren. Den syns inte i URL:er för proxyservrar och annat på vägen som väljer att cacha URL:er och sådana här saker. Det kan vara bra att ha med sig. Men den är inte hemlig på något sätt bara för att den skickas i headern. Bara för att inte ni ser den betyder det inte att den är lätt att få tag i, inte är lätt att få tag i. Sitter man på någon punkt mitt emellan här och det, eller det cachas eller någon kommer åt det, det går. Och då måste vi ju, vill vi göra det här hemligt med lösenord och sådär, då måste vi lägga på HTTPS också eller ett SSL-lager ovanpå det här som krypterar trafiken. Men vi behöver inte tänka på det i det här skedet, utan det blir liksom nästa steg när vi sen börjar posta lösenord och sådana där saker. Då behöver vi tänka på krypteringen också. Men det är ett lager ovanpå det här sen. Svar tillbaka. Ja, det ser likadant ut. Okej, allt gick bra och så har man behandlat det där på något sätt. Så posten, det skiljer ju från klienten till servern då, hur vi hanterar det. Då ska vi börja titta på för ett objekt här. Som vi ska titta på efter rasten om 10 minuter då ungefär, tänker jag mig att vi tar. Så då kommer vi börja titta på att göra de här förfrågningarna, och det är här som blir centralt när det kommer till laboration 2 eller examinationsuppgift 2 i kursen. Så vi tar 10 minuter. Innan vi fortsätter med exemplet så ska vi öva på det här med asynkront och synkront, alltså vi lär oss det där en gång för alla. Var det någon som var handla kaffe, var ni och handla kaffe här? Ja, var det en synkron kö eller en asynkron kö? Synkron, det var bara en som kunde köpa kaffe åt gången. Ja, och så fick man vänta på att den hade köpt kaffe, sen kunde nästa köpa kaffe. Typiskt synkron förfarande. Den här föreläsningen jag har nu, är den synkron eller är den asynkron? Nej, det är väl en liten lurig fråga. Alltså föreläsningen normalt sett i den klassiska av former är ju synkrona. Nu gör vi ju den lilla tillägget att vi spelar in den här föreläsningen, va? Det gör att vissa studenter kan välja att ta del av föreläsningen asynkront. De kan sitta och titta på den här vilket tillfälle man vill, när man vill. Men ni som sitter här, framförallt ni som sitter på plats, för er är den ju fantastiskt synkron. Ni kan inte göra speciellt mycket. Visst, ni kan smita iväg på toaletten om ni vill det. Så ni har ju möjlighet att lämna det här synkrona flödet. Men generellt sett så är det här typiskt synkront flöde. Kan man diskutera på om det är ett bra sätt att ha undervisning på, att man jobbar synkront alternativt. Man jobbar mer med, alltså asynkront material, inspelat material som man kan distribuera istället. Men det är en helt annan diskussion. Men synkront, då blockerar vi kön. Asynkront, då blockerar vi inte kön. Den är jätteviktigt att ha med sig det. Sen är det svåra ord. Därför kan man också, om man inte vill säga asynkront och synkront, så kan man ju säga blockerande och icke-blockerande kod också, om man vill. Men de här orden, synchronous och asynchronous, ni kommer att se dem så mycket så det är bra att känna till att det betyder det här. Okej, då tittar vi tillbaka på ett exempel. Och här har jag ett exempel där det står, man ska ju aldrig visa exempel på hur ni inte ska göra, för då är det ju alltid någon som gör så såklart. Men jag vill ändå visa på det här, för det här gick att göra för ett antal år sedan och det var ganska populärt att göra på det här sättet. Men jag vill bara att ni tittar på den här koden och funderar lite över vad är det som är dåligt i det här fallet. Vi har ju inte gått igenom den här HTTP-request. Ja, fast om ni läser den här koden så börjar ni nog bli så bevandrade att ni kan titta på den där koden, så kan ni nog förstå ungefär vad den där gör, va? Ja, vi skapar något XML-HTTP-request-objekt, vad det nu är. Ja, det står ju HTTP-request, så det är väl antagligen något objekt för att göra en request över HTTP. Sen att det står XML där är väl en gammal synd som vi inte behöver tänka så mycket på.
på det här objektet vi får tillbaka så kör vi en request.open. Okej, vi öppnar någon. Vi öppnar på något sätt en förfrågan här. Det är en get. Vi vill läsa data från data.json. False, vet vi inte vad det betyder, men skitsaksamma. Sen kör vi en send. Ja, då skickas väl den här förfrågan iväg då. Och sen skriver vi ut resultatet vi fick tillbaka i loggen request.responseText. Skulle ni nog lista ut vad det där var, va? Om ni bara inte hade visste någonting annat innan och började läsa. Problemet här nu då, vad är problemet? Jo, tipset är ju att eftersom vi kan skriva ut texten här så måste ju den här send här, vilket är det i det här fallet, för det är den som gör själva nätverksanropet, det kan vara svårt att veta. Det kan ju låta som att open är det, men open skulle kunna heta ett config i det här fallet. Men send är synkron. Alltså, när vi anropar send, då kommer webbläsaren hämta datan, ta emot datan och sen returnera send när liksom nätverksanropet är färdigt. Det betyder att vi blockerar kön i det här fallet. Och sen kan vi skriva ut det. Det är väldigt, väldigt lätt dock att förstå den här koden. Den är väldigt enkel att skriva, men den är väldigt, väldigt dålig ur ett liksom JavaScript-perspektiv. Den är till och med så dålig så att den här möjligheten att sätta false här, som jag inte berättade vad det var, men det betyder helt enkelt att om ni sätter false där så talar ni om att jag vill inte göra det här asynkront. Jag vill göra det synkront. Den där möjligheten har man strukit i webbläsarna nu, så att den är deprecated, man kan inte använda den längre. Så vi kan inte göra synkrona anrop längre. Men jag vill bara visa på att så här kunde man göra en gång i tiden. Och nu förstår ni förhoppningsvis varför det där inte är bra sätt att göra det här på. Då tittar vi på den asynkrona, alltså icke-blockerande metoden istället. Hur ska vi göra detta icke-blockerande? Och det här påminner väldigt, väldigt mycket om så som vi har jobbat tidigare med callback-funktioner i, kopplade till händelser. Jag skapar mitt request-objekt. Och så lägger jag en händelsehanterare, add event listener, på request-objektet. Vad vill jag vänta på? Jag vill vänta på att det här requestet har laddats färdigt, load. Jag skickar med en callback-funktion, skulle jag kunna gjort med narrow function om jag hade velat. Och sen, när jag har fått svaret, då skriver jag ut responsen. Sen konfigurerar jag den. Det är en get och jag vill läsa data.json. Och sen skickar jag. Men den här nu, när jag kör send här nu, då kommer send direkt att returnera. Den kommer inte att ligga och vänta på att det här skickas iväg, utan send returnerar, er kod är färdigkörd och klar. Och så småningom när webbläsaren får svaret från servern så kommer den här funktionen att anropas av webbläsaren. Och så skrivs datan ut. Väsentlig skillnad, va? Istället för att blockera kön under kanske flera sekunder i värsta fall så blockerar ni den bara under de här få mikrosekunderna det tar att konfigurera upp det här. Mycket, mycket bättre. Men kanske inte upplevs lika lätt att läsa, va? Det blir mer komplicerat för vi behöver den här callback-funktionen och så vidare. Nu ska vi börja vända och vrida på det här så att vi kommer att hitta en modell som kommer att visa sig att den är faktiskt nästan lika lätt att läsa som den här. Men då behöver vi veta lite mer när vi ska fortsätta framåt. Ja, det här Ajax kommer in i bilden. För vad vi gjorde här, det är något som heter ett Ajax-anrop. Om ni är ute och pratar med någon utvecklare så säger de att jag gjorde ett Ajax-anrop till Flask, bla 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 bla. Ja, men då menar de att de gjorde något sånt här. Alltså de gjorde ett anrop från webbläsaren till servern och fick ett svar tillbaka. Och det kallas Ajax. Varför kallades det där Ajax då? Det här börjar redan 1999. Microsoft adderade en, eller lade till en webbkomponent, en ActiveX-komponent. Ett tillägg till Internet Explorer. I IE5 tror jag det var. Ja, det står där. Som man döpte till XML HTTP Request. För man tänkte det kan väl vara smidigt att kunna göra nätverksanrop liksom, på något sätt. Men utvecklarna var rätt sega på det där. Nej, bryr vi inte vi oss om. Dessutom fanns det inte de andra webbläsarna. På 2000-talet sen, om vi går tillbaks till jag vet inte vad det kan vara, 2002, något sånt där. Så valde Mozilla, Safari och Opera att implementera det här XML-HTTP-request-objektet
i sina webbläsare, och det här blev så småningom också en standard då, hur det här skulle implementeras. Problemet var då att då hade Microsoft implementerat det här som en ActiveX-komponent och alla andra i en liten standard. Och Microsoft var inte så snabba på att byta ut den här ActiveX-komponenten. Så är vi nu för 10-15 år sedan, så fick man hela tiden skriva kod som testade, är det här en ActiveX-komponent installerad, då gör vi på ett sätt. Är standarden där, så gör vi på ett annat och funkar inte alls, så får vi hitta en fallback på tredje alternativ som kanske använder Flash eller någonting för att hämta den här informationen. Väldigt, väldigt bökigt. 2005 så skrev Jesse James Gareth en viktig artikel, Ajax, a new approach to web applications. Han funderade ju på det här med att fasen hämta data och slippa ladda om sidan hela tiden. Det verkar ju rätt praktiskt. Liksom. Skulle man kunna använda till något vettigt? Sådär. Och det här blev ju egentligen födelsen till att vi idag har webbapplikationer. Att vi kan köra Spotify i webbläsaren. Att Facebook fungerar som Facebook gör och alla de här webbapplikationerna. Liksom, det föddes ju med de här tankarna. För helt plötsligt, för han publicerade det här på List Apart, som är en ganska stor sån här nättidning där många utvecklare läser. Så det här fick ju liksom, eller i alla fall webbcommunityt är den ganska stor, eller var stor, det är den nog fortfarande. Så det här fick ju ganska stor spridning och många började inse fördelarna med att använda den här komponenten som 6 år tidigare hade petats in av Microsoft i Internet Explorer 5. Det dröjde ända fram till 2006 innan Microsoft i IE 7 valde att implementera det här i Internet Explorer som standard. Så från och med Internet Explorer 7 så finns alltså det här XML-HTTP-request-objektet i webbläsaren. Varför heter det XML-HTTP-request? Det hade väl varit bättre att det hette HTTP-request. Ja, absolut. Det hade varit bättre att det hette HTTP-request. För ni kommer ju använda kanske det här objektet, eller det här API-t, och ni kommer inte att hämta XML, utan ni väljer nog att hämta JSON i de fall ni har det. Och bara för att den heter XML-HTTP-request så betyder det inte att den inte kan hantera något annat än XML. XML har egentligen ingenting med att göra. Så det är en lite konstig namngivning. Samma sak tog James Gareth tog ju efter det här i Asynchronous JavaScript and XML. För det var liksom den naturliga stacken för 15 år sedan. Det var naturligt att man körde XML för att överföra data, för Crockford hade inte uppfunnit JSON ännu, eller hittat JSON ännu. Men idag så kan ni det där med Xet och XML, ni kan bara se Xet bara som whatever liksom, istället för XML. 2015 så började man fundera, och eller ja, det gjorde man nog tidigare, men från 2015 så implementerade man ett nytt API som heter Fetch istället, lite kortare och mer koncist. Och det använder det här nya promises som jag pratade om då. Så från 2015 ungefär, där någonstans är det en brytpunkt där de nya API:erna använder det här promise-möjligheterna istället. Det betyder idag att ni kan använda XML-HTTP-request om ni vill. Ni kan använda Fetch, ni kan använda det ni känner er mest bekväm med. Det spelar ingen större roll. Men vi kommer nog fokusera lite extra på Fetch just. Och jag ska göra det genom ett exempel, och vi ska skriva en, jag tror att det här faktiskt blir en webbkomponent. Jag kommer inte att koda nu, men jag ska bara visa lite som ett demo. Vi ska göra en tv-serie sökmotor. Vi ska kunna skriva där och sen så ska den här presentera resultat som innehåller, i det här fallet skriver jag Break, då dyker Breaking Bad och Prison Breakup som exempel på tv-serier på den sökningen. Klassisk sån här sökmotor, ni vet, så alltså Google gör ju också så när ni söker att ni får förslag på resultat. Så det är ungefär liknande här då. Det här är ju, jag kommer inte visa all kod. Jag kommer visa den kod som är intressant. Ni kan konstatera att vi har skapat oss en webbkomponent som vi har döpt till Search Show. Och den är vi då HTML-elementet, så är det ett custom element. Antagligen så lägger jag ut lite formulär och jag stilar med CSS och så. Men vi skiter i det just nu. Sen på den här klassen så har jag skapat en funktion som heter GetShow och så har jag en funktion som heter SearchUpdate. Vi kan fokusera på SearchUpdate just nu för det är det första som händer här. Det är egentligen det som händer när användaren klickar på sök. Så har jag kopplat någon händelsehanterare någonstans som ser till att anropa SearchUpdate, och str i det här fallet, det är alltså den strängen som användaren har skrivit in. Bryr inte om att stå async framför riktigt ännu. Vad vi kan konstatera att jag gör på första raden om vi tittar på det här.
Det är att jag anropar metoden fetch som finns på window-objektet. Vad vill jag köra fetch på? Jo, jag vill anropa ett tvapi.se. Det finns garanterat inte, tror jag inte i alla fall. Jag bara hittar på. Jag anropar tvapi.se/shows och sen så lägger jag på min query här. För det är så de har bestämt på det här API att det är så här man gör en sökning i vårt API. Att ni skickar in queryn i get-strängen på det där sättet. Ja, så då gör vi det. Det där är bara en vanlig strängkonkatenering så vi skickar in str här då. Då kommer det ske ett anrop till servern. Är det här blockerande eller är det asynkront då kan man ju fundera på. Ja, jag sa ju att det här var ett nytt API. Det var ju förbaskat korkat om de gjorde ett nytt synkront API då när de hade tagit bort möjligheten att använda XML HTTP request synkront. Så det här är ju ett helt asynkront API. Det använder någonting som heter promises. Så att nu behöver jag introducera lite kort ett nytt begrepp för det här och det är promises eller löften. Man säger i princip alltid promises. Jag har inte hört någon säga löften, alltså använda det svenska ordet, utan det är promises man säger. Och enklast det är väl, många av er har varit i husköpare eller lägenhetsköpartankar säkert. Och sättet ni hanterar det där köpet på det är ju att ni... Eller sättet ni inte hanterar det där köpet på det är att ni går till banken och säger hej, jag vill köpa hus för 2 miljoner. Jaha, då säger banken, då får du 2 miljoner här och sen tar ni era 2 miljoner och så går ni till mäklaren och säger nej, nu vill jag köpa ett hus för 2 miljoner. Ja, men det här och så ger ni pengarna till den som säljer huset då. Det händer ju inte va? Utan vad som händer är att ni går till banken och så säger banken, jaha, du vill köpa hus, jo, men med din ekonomi och sådär kan jag ge dig ett lånelöfte på 2,2 miljoner. Så får ni i princip ett papper som säger att banken är villig att låna ut 2,2 miljoner till er. Men de gör ju inte det direkt. Ni måste ju ha ett objekt och alla måste vara överens och sådär. Sen kan ni ju använda det här lånelöftet däremot och gå till mäklaren och visa, titta här, jag kan vara med i budgivningen för jag har ett lånelöfte. Och sen så när allting är clearat, då sköter bank och säljare det där tillsammans med er och så löser ni det. Det funkar på lite samma sätt med löften eller promises i JavaScript. Vad den här fetch returnerar, det är ett löfte. Den returnerar ett promise. Den returnerar ett löfte om att någon gång i framtiden så kommer den här datan att komma och då kommer ni att se till att få den. Ungefär. Så den returnerar, fetch returnerar inte datan direkt, den returnerar bara det här löftet. Vi kommer att titta lite närmare på detta sen, men det... Som är lite snajsigt då, det är att då finns det en funktion som heter await. Som betyder vänta på löftet. Men vänta inte så som ni är vana vid att vänta. Alltså stanna inte exekveringen av koden här och vänta. Utan vad wait betyder i princip är, aha, jag väntar på det här löftet. Men jag går ur kön så länge. Vi släpper liksom, vi låter den här kön gå förbi. Och så går jag ur kön. Jag fick någon fråga på det förra föreläsningen. Men hur släpper man kön då? Hur kan man gå ur kön? Ja, men det gör man med await. För då släpper vi kön. Exekveringen av det här, den här funktionen som just nu var på den där raden. Exekveringen fryser här. Läggs vid sidan. Och sen pågår en massa andra saker. Så småningom så löser det här löftet ut. Alltså datan från servern har kommit tillbaka. Då släpper det här och så kommer vi in i kön. Vi läggs i kön igen. Vi kommer ju inte bara tränga oss in så där. Upp, nu är det min tur igen. Utan givetvis, som jag sa, va, man får gå och ställa sig sist i kön. Men så småningom blir det vår tur va, och då fortsätter exekveringen. Det som sen hamnar i res här nu då. Det är, kan vi se det som vad det resultat fetch sen så småningom returnerade. Efter löftet. Men utan att behöva veta så jättemycket om kön så kan man ändå liksom här nu förstå när man läser koden att fasen, det här ser nästan ut som synkronkod va? Alltså det ser ganska likt ut det exemplet vi skrev tidigare som var lätt att följa rad för rad. Men enda skillnaden här är att vi skriver await här och pausar exekveringen tills dess att vi har fått ett resultat och släpper kön. Så ett väldigt trevligt sätt att skriva det här på. Utan att behöva göra de här callback-funktionerna och nästla in oss i...
Man brukar nämligen, alltså när man skriver sådana här callbacks, så blir det ganska klassiskt att i callbacken sen behöver ni göra ett nytt anrop till en ny callback, som sen när den löser ut så behöver ni ett nytt, sådär, leta er neråt. Då får man det här vad man kallar så här Christmas tree of hell. Att liksom det är så här callback på callback på callback, och i slutet så har ni 25 så här måsvingar som liksom avslutar alla de här callback-funktionerna. Det blir väldigt svårläst och det är svårt att felsöka och sådär. Här är mycket, mycket enklare metod. Fetch, vänta på löftet. När löftet löser ut så får vi ett resultat och så fortsätter vi exekveringen på nästa rad. Nu visar det sig dock att nästa rad, aha, då ville vi parsa det här resultatet från JSON till JavaScript. Alltså motsvarande JSON parse. Men då finns det ett inbyggt JSON-funktion eller metod på request-objektet som tar den här requesten som kommer från servern, parsar över det till JavaScript. För det där är så vanligt, man använder det hela tiden. Så då finns det numera inbyggt. Men ser ni skillnaden mot den här JSON parse som jag berättade om i början? Och JSON här. Ja, hinten är att det står await framför, va? Aha, ska man skriva await framför allting? Nej, men även JSON i det här fallet är asynkron. Och det berodde ju på det här jag sa tidigare, va? Att eftersom ni kan få en väldig mängd data som tar tid att parsa, så har man implementerat JSON på ett sådant sätt att det sköts vid sidan av i en annan process och så parsas det där. Och sen när parsningen är färdig, vilket 99,9% av fallen går väldigt, väldigt fort, så får ni ett svar tillbaka och så puttas er funktion bak i kön. Så vi behöver köra wait även på JSON-objektet i det fallet, eller på result.json. Sen får vi ett resultat. Jaha, men det var inte nog med det, va? Nu kommer nästa funktion in i bilden. Då tar jag det här resultatet och jag tar för enkelhetens skull det första. För att det visade sig att resultatet i det här fallet blev det där. Resultatet blev 24. Jag gjorde en sökning på prison och mitt resultat här, det är en array där det står 24. Aha, API:t valde att bara ge tillbaka ID:t på den här filmen. Som den här filmen har i deras interna databas. Då måste jag slå upp det här ID:t för att få reda på mer information om den här filmen. Det här är också klassiskt jättevanligt att man behöver göra den här typen av saker. Eller tv-serien ska jag säga. Då anropar jag min get-show här uppe. Jag skickar in ID:t. Jag gör ett nytt API-anrop här. Där jag hämtar ut information om just den här tv-serien. Jag väntar på det där för det är fortfarande asynkront. Jag får en show tillbaka och sen returnerar jag löftet som den här JSON kommer ge. Nu händer det jäkligt mycket här på en gång. Ja, då får vi börja bena upp det. För det första, jag skulle ju inte skriva await framför allting. Nu skriver jag await framför ett vanligt funktionsanrop här också. Och då har ni säkert redan upptäckt att det är inte helt, det är någonting som skiljer mot när ni har skapat funktionen, va? Jag har talat om här med nyckelordet async att de här två funktionerna, de är asynkrona. Så jag har valt att skapa mina egna asynkrona funktioner. Och det behöver ni göra. Om ni ska kunna använda await inuti en av de här funktionerna så måste ni också göra er funktion asynkron. Så den här getShow, den är i sig asynkron. Det betyder att getShow returnerar ett löfte som vi väntar på här. Nu kan man fixa till det här lite. Så vad jag egentligen gör, istället för att returnera ett eget löfte ifrån GetShow, så returnerar jag löftet som JSON i det här fallet returnerar. Så istället för att köra en await här inne på JSON så returnerar jag det löftet. Och det fungerar, för sen har jag ändå await här som gör att vi väntar på det där löftet. Och så småningom så kommer jag här och får ut den här showen då. I det här fallet så står det shows. Jag skickade bara in ett ID. För jag fick bara en träff. Ni ser nog här att det står nolla där. Får jag 10 svar tillbaka? Ja, då måste vi ju lösa det där. Så det är nästa sak vi ska klura ut här nu då. Hur löser vi det då? Där hämtar jag en show bara. Jag fick bara ett svar tillbaka. Om jag får 10 svar tillbaka, så hur ska jag lösa det då? Tar vi fram de gamla klassiska verktygen vi använder i 021. For loop, absolut. Varför inte? Klassisk gammal for loop. Jag använder en for off i och för sig. Men
Ja, vi kan göra det här på lite olika sätt. Nu valde jag det här sättet. Då tittar vi. Jag gör min sökning. Den här gången söker jag på break. Det betyder att jag fick tillbaka både 24 och 35 i det här fallet. Så skriver jag res.result så kommer jag åt den där arrayen. Då loopar jag igenom dem för varje ID i result här. Alltså varje post i result så kommer jag att anropa. Nej, vänta, jag trodde jag hade ett steg emellan. Nej, det är rätt. Mm. Det är mellansteget. Givetvis. Då anropar jag getShow med ID:et och så väntar jag. Och sen så får jag ett resultat. Jag pushar in resultatet i en ny array med alla våra tv-shows. Ja, så då kommer det ju betyda att för varje sån här getShow, om jag har 10 stycken, i det här fallet är det 2, men för varje sån här så kommer jag vänta på att jag får svar. Och så lägger jag in i arrayen. Sen tar jag nästa, skickar en fråga, väntar, lägger in i arrayen. Jag gör det förvisso asynkront. Så jag lämnar hela tiden kön, väntar, får svaret, ställer mig sist i kön. Går fram, kommer fram, konstaterar jag ska hämta en till. Går ut ur kön, väntar, får ett svar, går in och ställer mig i kön. Aha, nu var det inga fler och så är jag färdig. Så jag gör det asynkront och snyggt. Men... är det någon som kan identifiera hur man skulle kunna göra det här lite snyggare? Ja, skulle man inte kunna göra alla anrop samtidigt och sen vänta? Här är det ju det här typexemplet att vi vill ju bara få reda på alla tv-serierna. Det är skitsak samma i vilken ordning vi får dem här. Vi behöver inte göra saker i en viss ordning. Jag skulle kunna säga hämta 25, 35, 19 och 16. Och sen så vänta på att jag får de här svaren tillbaka. Man skulle ju kunna hoppas att den här API:t här uppe då. Nej, det här API:t här. Hade ju varit riktigt schysst om man kunde skicka in en array med ID:n och så få ett svar tillbaka. Men nej, det där API:t det kan bara hämta en åt gången. Så vi måste göra i det här fallet 2 stycken anrop då. Vi måste göra ett för 24 och ett för 35. Hur gör vi det då? Jo. Då kommer det här med promises lite in i bilden. Kom ihåg att de här returnerade promises. Så vad gör jag? Jo, jag skapar mig en array av promises. Skitsak samma hur de där ser ut. Du bör bara veta det är ett promise. Vi kan spara dem i en array. Hur promiset ser ut i under ytan behöver vi inte bry oss om nu. Jag sparar dem i en array. Nu valde jag en for each bara för att ställa till det lite. Men jag loopar igenom mitt resultat. För varje sånt här ID så anropar jag getShow på det där sättet. Observera getShow, den returnerar ett promise va. Istället för att köra wait på det där här direkt så bara pushar jag in det i den här arrayen av promises. Så det här kommer ju att köras synkront, det kommer ju att göras direkt. Den kommer att förbereda alla de här nätverksanropen. Löftena tar jag om hand allihopa och lägger i en array. Sen blir det precis som tidigare att jag måste ju vänta på att det här sker. Jag kan inte liksom, det är inte synkront så jag måste vänta på det. Då anropar man en funktion som heter promiseAll. PromiseAll tar en array av promises och när samtliga promises är uppfyllda, när samtliga sådana här löften är uppfyllda, då returnerar promiseAll. Och det betyder att när vi gör det här och väntar här, då sker alla de här 3-2. I det här fallet 2 eller 10 nätverksanropen beroende på hur många tv-serier vi har hittat. Då sker alla de anropen och när alla anropen har fått svar, skitsak samma vilken ordning, men när alla har fått svar då kommer vi att den här wait och släppa och så får vi det här resultatet. Det här är ju alltså en nyckel till att vi helt plötsligt kan börja göra saker parallellt nu då lite. Alltså sån här typ av nätverksanrop kan vi göra parallellt eller saker som returnera promises kan vi se till att starta igång, göra dem alla ihop samtidigt och när allt är färdigt så kan vi göra någonting. Det är ganska vanligt, det kan ju vara som så att ni bygger en tjänst som kräver att man hämtar väderdata från SMHI. Det kräver också att man hämtar in geografisk data från Lantmäteriet. Sen när ni har fått svar från SMHI och Lantmäteriet så kan ni kombinera de här och göra någonting. Ni bryr inte, alltså det dumma sättet att göra det på är ju först att hämta datan från SMHI
När man har fått den datan så vänder man sig om och så hämtar man datan från Lantmäteriet och sen kan man börja jobba. Mycket bättre att hämta datan samtidigt, va, med sånt här promise. Vi talar om, hämta den där datan. Ibland kommer Lantmäteriet att vara snabbare, ibland är SMH snabbare, men ni bryr inte, för att när båda data har kommit, då kan ni börja behandla det. Det är promise all. Finns också, jag ska bara säga det kort, det finns en promise race och ett antal till. Race, då kan ni skicka ut flera förfrågningar, den funkar lite tvärtom mot all. Så fort ni får ett svar tillbaka så är ni nöjda. Då ignoreras resten sen. Typ exempel. Ja, ni ska skriva supervädertjänst som bara ger er vädret så snabbt som möjligt. Då anropar ni YL, ni anropar, vad heter norska? Det är YL kanske, nej det är finska, jag vet inte. SMHI och så några till sådana här vädertjänster, så sätter ni upp ett race mellan de här. Och så fort ni får ett svar från någon av vädertjänsterna så är ni nöjda och så presenterar ni ett resultat. Går att göra lite andra tricks och fix med det där också. Men korta drag så kan man använda det på det sättet. Jag har börjat lite bakvänt nu. För vad jag har visat här är egentligen resultatet. Det är så här ganska... Alltså, visst, det kan kännas mycket och det är löften och det är grejer. Skit i den här då, så länge med Promise All. Titta på den här, för den är liksom ganska rakt på sak. Bara man förstår det med att man sätter synk framför metoden som ska vara synkron och sen så kör man await inuti på asynkrona anrop. Fan, ni klarar jättelångt med det. Japp. Ja. Ja, det är ett objekt. Promiset. Ja. Jag är inte säker på att jag förstår frågan, men jag ska försöka upprepa den så kanske jag kommer på den på vägen. Frågan är hur man kan länka de här promisen, för vi sparar ju undan dem i en array som objekt. Hur kan vi sen länka, och eller egentligen hur kan man veta vad som ska göras eller sådär? Det är det du tänker. Ja. Ja, hur kan svaren som kommer tillbaka hamna rätt? Bra. När vi får svaren tillbaka här i shows så kommer ju att få svaren tillbaka. Här är faktiskt en bra... Jag skulle ju misstänka att Promise All kommer att matcha svaren på det sätt som den här arrayen... Alltså det första promiset som finns i arrayen, dess svar kommer att hamna som första position i svarsarrayen. Oavsett i vilken ordning de här kommer in. Jag skulle misstänka att det är så. Jag skulle vara väldigt förvånad om det snarare är som så att det är ordningen som webbläsaren får svaren tillbaka som de kommer i. Jag kan nästan svära på att står det 24 och 35 så kommer promiset, det första promiset som motsvarar 24, dess resultat kommer hamna i den första positionen i den nya arrayen också. Så sätt så kan vi behålla den kopplingen däremellan. Troligtvis så kommer det också i det resultatet vi får från servern, det beror på hur tjänsten är utformad, men där kommer det troligtvis också stå vilket ID som motsvarar vilken titel liksom. Men det är mer en implementationssak på servern då, hur de har gjort det. Mats får hojta högljutt om jag har fel i det, men jag har svårt att tänka mig att Promise All skulle fungera på något annat sätt än så. Ja, gött, det är att få sån direkt bekräftelse liksom, det är ju fantastiskt. Jag bygger vidare på den här, vad har jag gjort här? Här har jag egentligen, det här behöver vi knappt titta på. Men kort och gott, här jag har bara kopplat lite en händelsehanterare på klickeventet. Det är ju när användaren klickar. Bara för att visa. Jo, det är fast en jäkligt viktigt, inser jag nu. Jo, tänk er det här formuläret. Användaren skriver break och så finns det en skicka-knapp där. Där har vi en on-click-hanterare på den, eller en klickhanterare. Precis som vi gick igenom förra. Jag har lagt den här, add event listener, klick. Då sker den här koden. Alltså vad ska hända när användaren klickar på sök nu då? Jo, kom ihåg att vår search update här, den var ju asynkron. Då skulle vi ju teoretiskt sett kunna skriva wait framför här. För att vänta på den här search updaten och få ett resultat och göra något med resultatet. Men om den där är, om vi ska köra wait här så måste det här eventet i webbläsaren vara asynkront. Så då blir allting helt plötsligt lite mer komplicerat. Då vill jag visa på ett annat sätt att hantera promises.
För när en funktion returnerat promise, den här returnerat promise, på den typen av funktioner så kan vi exekvera en metod som heter then. Så promises, det här objektet som vi sparar undan, det objektet har en metod som heter then. Det har också en metod som heter catch. Och det är de två metoderna vi kommer komma i kontakt med främst. Then, så här. Den där metoden skickar vi en callback-funktion till. Den callback-funktionen kommer att anropas när promiset löser ut. Alltså när vi i det här fallet fått ett svar från servern. Lägger vi en catch så kommer catch att anropas om någonting går snett i promiset. Men det behöver vi inte ta just nu. Nu bara lägger vi en sån här then för att tala om att när jag får den här search-updaten är färdig. Vi har fått de här listan av eller rayen av tv-serier från servern. Då anropas den här funktionen här. Vad gör jag? Ja, det enda jag gör i den funktionen är att jag i min tur anropar update rendering. Jag tror inte ens jag hade behövt inse nu en anonym funktion som i sig anropar update rendering. Jag hade nog kunnat direkt till den skicka in this.underscore_update_rendering utan parenteser för att tala om att anropa den här update rendering så fort vi har fått ett svar från servern. Update rendering, den kommer att titta. Vad har vi för tv-shower? Vilka hade vi sparat undan? Loopa igenom alla dem och skriva ut dem på skärmen. För nu vet vi ju att den här kommer troligtvis att innehålla någonting. Visst, här får man kanske ha någon call som testar. Finns det inga shower så visar man ingenting till exempel. Så att man inte bara visat fel i det fallet. Eller det gör man inte för att shows, om den där är tom så kommer det inte att hända någonting. Då kommer det bara vara tomt. Så det funkar faktiskt i det fallet också. Men när en funktion returnerat promise, då kan ni alltid anropa then på det här promiset. Och då kan man säga, om vi går bakåt i utvecklingen nu, then kom samtidigt som promises. Det var liksom, då kom man på det här, bara för att undvika alla de här callback hell så kan vi använda oss av promises. Problemet blir att när man börjar bygga upp den här typen av kedjor med promises så blir det lite samma callback hell med den istället involverat och den och den och den och den. Så man kan säga att vi har gått bakifrån. Jag har visat det här med await and sync. Det har visat på det modernaste sättet att göra det här på egentligen. Försök skriva den typen av kod. Den är lättare för er att skriva, den är lättare för er att förstå, den är lättare för er att läsa. Men i vissa fall så kommer man att behöva falla tillbaka på att köra den till exempel. Eller catch. Jag kanske har något exempel på det med. Fetch without sync await. Ja, här ser vi då i det här fallet när jag kör det här med then istället. Om jag ska göra en vanlig fetch. Innan räckte det att jag skrev await framför och så var det fine, va? Ska jag göra det här med ett fetch istället så nu skickar jag lite formulärdata här. Så jag har gjort förberett lite data också som jag vill skicka till servern. Så det är ett annat exempel. Jag kör en window fetch. Jag ska skicka det till den här URLen. Jag gör ett konfigurationsobjekt som andra parameter, fetch och de flesta nya API. När man konfigurerar dem så skickar man in ett objekt med konfigurationsdata istället för att ange en massa parametrar. Eller argument, förlåt, som matchas till parametrar. Så här skickar man in ett konfigurationsobjekt istället. Jag talar om att metoden i det här fallet som default är get, den ändrar jag till post. Jag behöver lite headers så här för att tala om att jag skickar JSON-data till servern så den vet om det. Jag vill ha en body, alltså jag vill skicka med data till servern. Då tar jag den här datan här uppe, kör JSON stringify på den. Skitsak samma att den är synkron, det är så lite data så det tar ingen tid. Då skjuter den in den här JSON-datan här. Och sen skickas det här iväg. Och när jag får ett svar från servern, då anropas den. Och då kan jag göra någonting med det resultatet som kommer från servern. Blir det något fel så anropas istället catch. Och så får jag ett felobjekt som jag kan undersöka vad som har gått fel och hantera det. Alltså typ exempel, servern ger en 500 tillbaka eller något sånt där. Då är det bra att vi kan ta och undersöka det där och presentera ett meddelande för användaren att tjänsten ligger nere eller något sånt där. Så bara för att visa på att det går att göra det här utan async await. Men titta på den syntaxen är ju så mycket trevligare att läsa. Det blir liksom lätt att följa. Man behöver knappt känna till kön. Jag trodde inte jag skulle säga det. Men await,
ni får aldrig lura er på att ni fryser kön, att det är någon slip eller något sånt här, alltså att ni bara stannar där och väntar, utan ni måste vara med på det där att ni går ur kön och sen väntar. Det är en jätteskillnad egentligen. Det var väl den jag visade och det var den. Ja, och så här gör jag exakt samma som det där fallet. Fast jag gör det med wait istället, bara för att visa då på hur mycket enklare det blir. Kör datan, lät resultatet från servern vänta på Windows Fetch. Konfigurera det på samma sätt som tidigare. Ingenting konstigt alls. Så, färdigt. I res kommer vårt resultat från den här fetchen att hamna. Fick jag frågan innan, vad är skillnaden på fetch och XML HTTP request? Nej, det är ingen större skillnad. Men att fetch är ett promisifierat API, alltså att vi använder promises, medan XML HTTP request objektet använder klassiska callbacks. Så i övrigt så är det jag vet inte om att det finns någon prestanda skillnad eller något sånt här. Vill ni fånga fel som inträffar, då lägger ni en try catch eller en try sats kring det här och så fångar ni det som vanligt istället för det här sättet då när man använder en specifik catch-metod. Jag har några minuter jag dratt på. Jag har en del kvar att gå igenom, men det kanske är lite mer lättsmält. Det här är ju den tunga biten liksom, att begripa det här med promises. Och det tar inte riktigt slut med idag att ni ska förstå detta fullt ut. Vi kommer fortsätta att jobba med promises. Vi kommer fortsätta jobba med det här synkrona för att få nöta in det här. Framförallt kommer vi att börja och fortsätta med det här i nästa kurs också. Så att var lugna. Jag vill prata lite om formulärhantering, bara hur ni ska tänka här. Det kanske är saker ni redan vet om. När ni gör ett formulär på en sida som är tänkt att fungera med JavaScript, då kommer ni antagligen att köra den här event.prevent default. Alltså att hindra formuläret att skicka iväg det här datan. Utan ni vill hantera formulärdatan och sen skickar ni det till servern och så får ni ett svar tillbaka och så presenterar ni det för användaren så sidan inte laddas om. Om det är ett viktigt formulär, om ni sitter på en myndighet eller någonting och det här formuläret ska skicka in någon viktig data, då kan ni inte nöja er med att göra det här med JavaScript, för ni måste ta höjd för att ur tillgänglighetsperspektiv och annat att man kanske har JavaScript avstängt. Då behöver man dubblera den här funktionen så att formuläret skickas också som ett klassiskt gammalt formulär, alltså med send och submit till servern och så kan servern ta emot det och hantera det. Vi kommer inte att prata jättemycket mer om det, men ibland så kommer du att vara tvungen att dubblera information på det sättet. Vi skriver ner en ny app, typ Spotify eller någonting, som egentligen bara kräver att använda någon JavaScript. Då kanske man kan bortse från just det här. Men det beror lite på i vilken situation ni sitter som utvecklare. Försök att konfigurera så mycket av formuläret i formulärkontrollen eller formulärelementet. När jag visar här, så har jag ju lagt den här URL:en har jag ju hårdkodat in i fetch så där. Det hade varit lite snyggare om vi ändå har ett formulär. Så det är snyggare om den där URL:en ligger i actionfältet i formuläret och så läser vi in den från actionfältet, alltså vi kontaktar formuläret, vi tar innehållet i action egenskapen och så skjuter vi in den där. Form add event list submit. Vad menar jag med det? Det vet jag inte. Kommer jag kanske på. Disable the submit button. Det här är en sån här klassiker. Och vad det är, ni har varit med om det. Jag tror Mats han berättade på någon föreläsning. Jag satt och lyssnade på honom. Han berättade bara för att det var jag som hade gjort det. Såklart ska han tvungen att berätta det. Att när jag beställde min senaste telefon på Telias hemsida så var det ett formulär. Det var ju så här. iPhone 7 Plus hade precis släppt så alla satt och skulle liksom, så det var ju rätt hård belastning på servrarna. Så jag klickar på skicka så bara så 3 minuter senare, det har fan inte hänt någonting. Jag klickar på skicka igen. Ja, nu gick det igenom. Hur många telefoner fick jag? 2. Så det första hade gått igenom, jag har inte fått någon bekräftelse på det. När ni bygger den typen av gränssnitt, var väldigt noga med att om användaren, om ni har hanterat submit-knappen, alltså ni har en onklick och så hanterar ni submit-knappen, kör disable på submit-knappen för användaren. Det är så himla enkelt, bara sök upp submit-knappen, sätt disabled lika med disabled eller om det är disabled lika med true eller vad det är.
så det inte går att klicka fler gånger. Då hindrar den liksom användaren från att göra det där om någonting skulle ske. Skulle det skita sig och det här gick så småningom inte igenom eller någonting, ja men då får ni väl enabla den ändå igen. Men då kanske du också bör skriva något meddelande. Vänligen försök igen, det här gick inte. Beställningen gick inte igenom. Sån enkel liksom grej. Jag har ett helt demo på det här som heter Autocomplete. Där jag bygger en sån här med en fotbollslag istället. Ska man titta på något demo innan examinationsuppgift 2 så skulle jag rekommendera Autocomplete. För den går igenom mycket av de här bitarna som finns också i examinationsuppgift 2. Så titta på den. Ni behöver inte, jag fick en fråga idag. Behöver jag göra alla övningar som finns innan jag börjar på examinationsuppgift 2? Nej, det behöver ni inte. Men Autocomplete är inte så dumt. Bartboarden kan ni nästan hoppa lite även om den är bra för att förstå event och sådär. Timeout, ja men fan den är rätt bra ändå. Memory kan ni väl vänta med lite, den kommer ni att behöva i tredje examinationsuppgiften sen. Men Autocomplete, den hjälper er mycket med examinationsuppgiften. Några snabba grejer bara. Det finns något som heter Course Cross-Origin Research Sharing. Och det är helt enkelt som så att skript från en domän kan inte direkt kommunicera med servrar från en annan domän. Det är webbläsaren som hindrar det här. Så om det är som så att jag är på en sida och sen så lyckas någon injicera skript på min sida så kan det vara som så att det här skriptet inte lyckas kommunicera med vilken server som helst och min vägna då, utan det måste finnas någon sorts ömsesidigt kontrakt här. Det här går att lösa på lite olika sätt. Felmeddelandet ser ut sådär. Att vi försökte ladda in sunet.se från localhost i det här fallet, men sunet.se tillåter inte att vi hämtar data från localhost. Man kan lösa det här på två sätt. Det ena är att vi använder vår server som en proxy. Det vill säga att istället för att jag skickar förfrågan direkt till sunet så skickar jag den till min server som jag alltid får kommunicera med. Vi kommer från samma domän. Och sen får den servern kontakta sunet. För där på servernivå har vi inte de restriktionerna. Servern kontaktar sunet, hämtar datan och sen skickar tillbaka till mig. Och då säger man att man använder sin egen server som en proxy. Alltså man går via den då. Det är den i de flesta fall mest rimliga lösningen. Den näst rimligaste det är helt enkelt att man i headers på den servern man försöker kontakta, man ber den administratören där att tillåta er domän. Att min domän är okej att kommunicera från. Tittar ni på GitHub till exempel så kan ni göra massvis med angrop mot GitHub. Och det är för att de har satt en stjärna där de säger att vem som helst får göra angrop mot vår plattform. Men ni kan styra det på servernivå. Jag säger inte mycket mer om det. Det blir mer intressant när vi har en server. Ja, så där skulle en proxy se ut, det skiter vi. Måste också hinna prata, jag mycket jag ska prata om idag. Jag ska bara kort berätta lite om att spara data på klienten, för det kan ni ju göra. Det finns väldigt, väldigt många sätt man kan spara data på klienten idag. Och vad menar jag med klienten? Jo, jag menar ju användarens webbläsare helt enkelt. I webbläsaren, det är där vi befinner oss. Det är det som är klienten. Klassiska är cookies. Det har ju funnits sedan 90-talet liksom, att kunna spara de här cookie-informationen. Det är bara en liten textsträng där ni kan spara. Jag vet inte hur många tusen tecken det är, men det är ganska lite data ni kan spara i en sån här cookie. Då sparas den i webbläsaren. När användaren sedan anropar er på nytt igen så kommer den här cookie-informationen att skickas med från webbläsaren till servern så kan servern titta på det här. Aha, det var den användaren. Gör lite anteckningar, skicka tillbaka cookien och så sparas den hos användaren. Och sen nästa gång användaren har av sig så skickas den här cookien med till servern. Det enda sättet man säger att HTTP är stateless. Alltså, servern kommer inte ihåg användaren normalt sett. Utan enda sättet för servern som har jädrigt dåligt korttidsminne och kommer ihåg någonting är att få den här cookien till sig hela tiden. Så det är liksom cookies som driver egentligen allt det här med inloggningar och sådär. För att ni upplever ju att en sajt kommer ihåg er när ni surfar runt. För jag är ju inloggad hela tiden. Ja, sajten kommer ihåg er på grund av att ni skickar med den här cookien hela tiden som talar om att ni är ni. Vad händer om jag tar den där cookien? Jag är lite elak så jag tar er cookie och så skickar jag den till den här servern istället. Vad säger servern då? Så säger den och så tror servern att jag är er. Det här är ju så här klassiska attackvektor att man får in något skript på er sajt som läser ut cookie-information. Jag försökte göra det sist men jag hade skrivit document.cookies istället för cookie. Det skulle vara cookie. Jag hade kunnat visa att det hade gått. Men får jag tag i den där cookien då
då kan jag utge mig för att vara ni då. Så att man får hålla lite försiktigt i den där cookien just. Men det finns massvis med andra sätt att spara data på klienten idag. Det där cookies var det gamla klassiska, idag finns det massvis med sätt. Det finns något som heter web storage. Det består av local storage och session storage. Och det är ett sätt att spara lite mer strukturerad data i webbläsaren. Typ lite information om er som vi inte vill spara på servern till exempel, skulle kunna vara en sån grej. Det kan vara som så att ni sitter och skriver en massa text i ett dokument, så dör internetuppkopplingen. Men bra att spara undan det där liksom datan i local storage, och när ni får uppkoppling så kan ni börja synka det där. Ni har säkert också varit med om det där någon gång. Ni har skrivit det här långa jättefina formuläret, fyllt i 38 uppgifter om er och er familj för att det behövdes för någon passmyndighet, och så klickar ni på skicka och så tajmar allting ut, och så går ni tillbaka så är allting tomt och så måste man börja om igen. Finns ju ingenting mer irriterande. Kan man ju se till som god utvecklare och se till att spara undan de här fälten i local storage. Fall någonting skulle hända på vägen så finns datan kvar där. IndexDB finns också, det är en databas i webbläsaren, alltså en fullskalig databashanterare som ni kan använda för att spara ännu större mängder, men den kommer vi inte beröra i den här kursen. Finns det en sak till som kommer nu som är väldigt ny, jag tror det kan finnas visst stöd i Chrome om ni slår på någon flagga, men det är att läsa från filsystemet också. Det har man ju aldrig kunnat göra med webbläsaren tidigare, men nu öppnar man upp för den möjligheten att be användaren, eller be om lov att få skriva och läsa ifrån filsystemet för användaren då. Hur det där ser ut och hur man godkänner och så vidare vågar jag inte svara på. Men den möjligheten är på gång i alla fall. Kort bara, cookies. Max 4000 tecken. Man får inte ha mer än 50 cookies per domän. Ni kan gå in i webbläsaren och titta hur de där ser ut. Sen om det där 4096 verkligen stämmer, jag är inte säker på. Det går säkert att spara mer, men standarden säger sådär i alla fall. De där återkommer vi till när det börjar bli dags att spara användardata och göra inloggningar och sånt där. Nästa kurs. Storage API, jag kommer knappt att gå igenom, ni får titta på slidesen här. Det är jättelätt. Det är ett synkront anrop. Set item är synkront. Det hade det kanske inte säkerligen varit, kanske eventuellt om man hade tagit fram det här idag. Men nu är det synkront. Så det gör det ganska lätt å andra sidan. Om jag vill lägga in saker i local storage så skriver jag window local storage set item. Jag talar om en nyckel och sen talar jag om vad vill jag sätta på det där, den där platsen i storagen. Då ser ni resultatet här ute. Om ni går in i webbläsaren och går in i den där applications och tittar på local storage, så får ni keys och sen så får ni values så här. Det finns set item, get item, remove item. Local storage sparas tills dess att användaren installerar om webbläsaren eller tömmer den på något sätt. Session storage, det sparas bara under den aktiva sessionen, så stänger användaren av sin data eller någonting, sen så är den datan borta då. Bättre sätt att spara data på än att göra det på det här sättet, det är att ni skapar ett JavaScript-objekt som jag har gjort där uppe, style. Skapa ett objekt, background color, font image. Sen väljer jag bara sätta ett item i storagen. Och så sparar jag det i JSON-format istället med Stringify. Väldigt, väldigt behändigt sätt att spara lite mer data i local storage. Vill jag hämta det så kör jag en parse på datan när jag hämtar tillbaka det från storagen. Så kommer ni nog jobba. Jag hoppas det i alla fall. Jobba på det sättet. Det blir mycket lättare för er. Finns ju en sån här god lag också om elektronisk kommunikation. Jag ska inte gå allt för djupt på den. Men kort så säger den, den kallas ju cookie-lagen, va? Har ni säkert hört talas om. Är det någon som någon gång bara så där, det händer ju nästan aldrig, men att man får ange att man måste acceptera cookies på en sida man går in på. Kan någon känna igen det där, va? Ja, det kommer ju sig av det där EU-direktivet och den lagen att man måste upplysa om att man sparar cookies och vad man använder det här till och så vidare. Det är ju ganska intressant. Nu är den här några år på nacken, jag har inte testat nu i år, men när man går in på polisen.se så står det där, va? På polisens webbplats används cookies som gör att webbplatsen fungerar bättre, så får man klicka på jag accepterar cookies. Problemet är bara att om man går in och tittar på polisen.se så har de redan satt alla de här cookiesarna utan att man tryckt acceptera. Och det finns lite att säga om det. Men kort kan man säga att den här lagen, det står inte, det är inte som så att de som suttit i lagrådet och gått igenom den här har skrivit sådär att om ni använder er av cookies så ska ni göra bla bla bla. Utan givetvis så är texten mycket mer allmänt hållen. Det står ingenting om cookies. Det står att om man sparar information på användarens terminal till och med
gammalt ord för dator. Då ska man upplysa användaren om det här. Jag kan inte tolka det på något annat sätt än att det handlar inte egentligen bara om cookies. Det handlar om cookies, det handlar om local storage. Handlar om ni börjar spara data på användarens hårddisk. Där kan man kanske eventuellt hävda då att användaren måste ju godkänna det antagligen redan i en process, så det kanske man slipper om. Men ska ni följa lagen om elektronisk kommunikation, så ska ni vara tydliga om ni sätter cookies eller använder er av local storage på applikationen ni skriver så småningom. Det är inte som så att jag kommer att hänga er för det där, men det kan ju vara bra att känna till i alla fall. Men jag kommer inte säga mycket mer om det just nu. Då får man läsa på mer om den där lagen på PTS hemsida. Frågor på någonting? Fokus här idag. Det svåra här idag är await async promises. JSON, aldrig någon som man har problem med. Det kommer ni att greppa snabbt. Spara data i local storage, också lätt. Det kommer ni också att lära er. Japp. Är async await en loop? Nej, det är ingen loop. Nej. Ja, alltså eventloopen används. Aha, okej. Okay. Ja, alltså precis. Det är det när jag pratar om kön. Ja, då menar jag eventloopen, kösystemet kring det här. Jag har bara förenklat ner det väldigt, väldigt mycket till att bara se det som att bara se det som en kö. Men visst, om ni vill ha den hela bilden, vilket jag tycker, då ska ni titta på den här föreläsningen eller den här korta föredraget. Och då är det ju lite mer än bara en kö. Men vad jag refererar till är den här callback-queen här nere. Men sen finns det en loop som hämtar grejer från kön och flyttar dem till stacken och ser till att de blir körda med, eller exekverade. Men jag har sett det bara som en kö. Det är lite lättare att bara tänka sig kön, så att säga. Alltså fokus på den här kön, att man hamnar sist i kön. Så ta hela tiden den där tanken liksom. Await, gå ur kön, släpp fram resten, vänta på att någonting har hänt. När det har hänt, då går du in i kön igen och så kommer din kod att exekvera. Det är liksom det som är förfarandet där. Eftersom jag inte hann säga det på vloggen i måndags, bara så att ni vet om det. Det blir ingen peer instruction på torsdag. Jag har flyttat den en vecka framåt, för vi har ingen examination nästa vecka. Det är ju veckan efter det. Så att den här peer instructionen låg lite tidigt. Jag kommer nog behöva flytta den en gång till. Men jag måste söka hitta en tid. Det har jag kört ihop så många grejer. Och jag är dessutom borta 3 dagar nästa vecka. Så att det är en liten tuff vecka nästa vecka. Men jag ska se vad jag kan göra. Jag kommer att försöka fixa det senast imorgon. Så ni vet när den där peer instructionen egentligen blir av. Jag kommer också behöva göra en inspelning av en av föreläsningarna, eftersom jag är borta nästa tisdag. Så det är ingen föreläsning nästa tisdag, utan nästa föreläsning om 2-3 veckor. Tror jag. 2-3 veckor. Något sånt. Och det är för att nu har ni allting ni behöver för att jobba med uppgift 2. Ni har redan allting ni behöver för att komma igång med uppgift 3 också, om ni vill det. Om ni vill ligga jättetidigt framme. Men då är ni väldigt långt fram i så fall. Nu ringer det här, så det var väl alldeles lämpligt att vi säger tack för idag.